Sommaren närmar sig med stormsteg och då vill man förstås klä sig snyggt. Vi tog hjälp av DNs shoppingexpert Erik Gripenholm för att hitta en sommarsvalstil. Okej, om vi börjar nerifrån då. Brallor, vad ska man ha på sig? Ja, de här är väl schyssta. Jag tycker väl att många använder jeans lite för standardmässigt. Mm. Så att det kan, man kan i alla fall överväga det. Nu har det kommit väldigt mycket chinos och så. Det som har varit mest vanligt de sista åren var att folk har rullat upp dem för att korta byxor har varit på modet. Men jag vet inte, jag tycker man kan försöka sy upp dem istället. Hur korta ska de vara? Du, det där är en experimentfråga. Ah. Men runt fotknölen någonstans. Alltså, man ska ju trivas i det. Mm. För om man inte trivs i det så kommer det se dumt ut hur som helst. Även om det är jättesnyggt. Ja, och på överkroppen då? Vad tycker du är schysst där? Vad finns det för trender som du ser? Ja, alltså något som har kommit väldigt mycket i ofodrade kavajer. Om man nu inte gillar kavajer så är det väldigt skönt. Som man ser här så är de väldigt tunna och ingen stoppning i axlarna. Och Nej. Det är väldigt bekvämt att ha på sig och lätt. Okej, här har vi skor alltså. De här ser lite varma ut för sommaren. Ja, så då kan man köra utan strumpor. Utan strumpor? Det är väl en sån här grej som vissa tycker känns lite obehaglig. Men jag tycker att det kan vara riktigt snyggt. De här tycker jag är ganska fina. Rejäla doningar. Ska vi slänga på dig det här då? Se vad det blir. Ja, så där. Tycker du? Ja, men helt okej. Ser du bra ut det här? Absolut. Så där är lite snyggare tycker jag. Ja, om man viker in så får man känslan av hur det ser ut om man ser upp det på riktigt. Oh my God.